Och där ingår ju också att ständigt ställa sig frågan om det är så att vi har rätt nivå på skatteuttag till exempel. Kristdemokraterna har tagit upp en viktig sak, och det är det att vi ser inte att medborgarkontrakten har blivit det som de kanske var tänkta att bli. Och vi vill se en omvandling till kommunala tjänstegarantier i dialog med medborgaren runt den servicenivå och den förväntningar man kan ha på kommunen. Kerstin Hermansson tog upp en viktig sak som vi också har betonat, och det är detta med upphandlingsverksamheten. Vi har ett konkret förslag där vi har sett det som rimligt att lägga en sparnivå genom att fokusera på att effektivisera upphandling. Det handlar dels om resurseffektivisering, men det handlar också om att kunna nå prioriterade mål, till exempel när det gäller inköp av ekologisk mat, fair trade och så vidare. Och där tror vi att det behövs en styrning. För Kristdemokraterna har det också varit viktigt att betona att vi välkomnar alternativa utövare i alla dess former. Jag har tre saker som jag vill ta upp utöver från våran budget. Resten kan ni säkert läsa själva. Det första är ju klassiskt kristdemokratiskt. Och våra barn, det är vår framtid. Barn ser olika ut och familjer ser olika ut. Och det som är viktigt i den kristdemokratiska politiken, det är ju att bemyndiga föräldrar så att familjen mår så bra som möjligt och kan finna verktyg att leva sitt liv tillsammans så väl som möjligt. Vi tycker att vissa saker dock behöver pekas med hela handen, och där gäller barnperspektivet i verksamheten. Framförallt när det gäller förskolan. Vi vill ha centrala riktlinjer och utgå från barnens arbetsmiljö. Vi vuxna, vi har ju arbetsmiljöregler, och nu har vi EU-arbetsregler som gör att vi doktorer inte får jobba hur mycket som helst. Barn i förskolan har ingen övre tidsgräns. Det kan man inte enligt lag ha, men samtidigt kan man fråga sig om det är rimligt att barn under 3 år är över 50 timmar i kommunal förskola. Vi tror kanske att familjer behöver något ytterligare verktyg, något alternativ där små barn kan må bättre. Jag tror att det är viktigt att vi också tänker på att en del av de reformer som vi har faktiskt inte utgår ifrån ett barnperspektiv utan ifrån ett vuxenperspektiv. En sån reform, i min mening, är ju maxtaxan i förskolan. Den har lett till att barn är betydligt längre i barnomsorg och behovet av platser har ökat. Och jag tror att det är viktigt när vi genomför reformen att göra det med ett barnperspektiv. Vi vill också, och vi har lagt pengar till en tjänst som barnombudsman i Borås. En annan aspekt som vi lyfter, det är elevhälsovården. Där, som i många områden, det är inte enbart en fråga om resurser. Det är en del. Men det är också väldigt viktigt att vi vet vad vi gör och att vi gör rätt saker för att möta de behov som finns. Och vi har lagt ett förslag om elevhälsovårdsgaranti. Den andra saken jag vill ta upp är väl inte heller så förvånande att höra ur en kristdemokratisk mun. Jag kan se som läkare att det finns väldigt stora behov av att samordna kommunens hälso- och sjukvårdsinsatser. Kommunen är ju en enormt stor utövare av hälso- och sjukvård.
Och vi tror på en modell som vi har valt att kalla äldrevårdscentral. Moderaterna kallar det äldrehus. Vi har väl sagt en kanske tydligare fokus på att detta måste vara en målsättning att kunna ske i samverkan med regionen. Inte så att det blir en vårdcentral i egentlig mening. Vi tror att valfriheten ska finnas att gå till den läkare man vill. Men vi tror att det behövs en samordning för att kunna möta väldigt ökade komplexa behov i hemsjukvård till exempel. Det finns också väldigt mycket verksamhet i kommunen som skulle vinna på att samordnas. Äldreombudsmän, utställningsrum för hjälpmedel, Annette nämnde Action, trygghetsplatser och så vidare. Anhörig vårdcentral och stödjare kan också utgå därifrån. Anhörigvården har ju Kristdemokraterna talat om mycket, och under förra mandatperioden tror jag det var, så ökade vi också bidragen till anhörigvården och är ju omnämnda i riket som ett stad som sätter fokus på anhöriga och anhörigas insatser. Jag tror att det kan behövas göras ytterligare saker, för man är väldigt utlämnad som anhörigvårdare. Och där behöver vi också se över vår stöttning till de som gör denna insats. Jag skulle vilja säga att det är en familjeomsorg, fast i andra änden av livet. När man blir äldre och behöver omsorg så är det ju viktigt att veta att man får omsorg. Men minst lika viktigt, det är hur den omsorgen ges. Vi kunde ju läsa i tidningen att på någon vecka så passerar 25 olika personer mitt hem om det är så att jag har hemtjänst. Är det rimligt? Är det rimligt att det är så? Vi har lagt ett förslag som ni känner igen från Rikskristdemokratin, nämligen en värdighetsgaranti inom äldrevården. De fria resorna för äldre är ju ett kristdemokratiskt förslag som vi har haft med och som det fanns pengar avsatta för i årets budget, men som inte har genomförts. Där måste jag säga att kristdemokraterna tycker det är lika viktigt att den reformen genomförs även för ungdom. Och då tror vi att det är viktigare att den genomförs för båda grupper än att man har så omfattande tidsförslag som de rödgröna har lagt. Sen stöttar vi givetvis att kollektivtrafiken också ska vara till för de som arbetar. Men vårt fokus har varit när det gäller unga att skola ungdomar in i kollektivåkandet som en miljöfaktor. Och när det gäller äldre så är det en solidaritet. Den tredje saken som jag skulle vilja säga någonting om har jag satt rubriken delaktighet på. Och under den rubriken så kan man säga många olika saker om många olika människor eller grupper av människor. När det gäller ungdomars inflytande så tycker jag vi har nu att förvalta utmärkelsen som vi har fått om ungdomskommun. Och frågan är också i vilken del ungdomsrådet kan ha ett reellt inflytande och vilka frågor. Vi tycker också att man ska ta på allvar möjligheten att ha medborgarförslag. När det gäller integrationsfrågor så ser vi det som den viktigaste integrationspolitiska frågan att man kommer i arbete. Det är det första. Och det andra är att man kan få möjligheter att ha en bredare bostadstillgång som inte är så segregerande.
När det gäller arbete så övergår ju introduktionen nu från kommunen till arbetsförmedling eller till staten. Och det är ju viktigt att fortsatt Borås stad är delaktiga och sätter fokus på möjligheterna att komma i egen sysselsättning. Och när jag har nämnt siffran att i år räknar man att mellan 70-80% kommer i egen försörjning efter 18 månader introduktion, så blir väldigt många förvånade. För så tror man inte att det är. Det är inte den bilden man har i media eller i debatten. Men så är det faktiskt. Och på 10-års sikt så brukar man säga att det är någonstans mellan 60-70% totalt som kommer i arbete. Sen kan man ju diskutera undergrupper, och där är det särskilt viktigt att när man bryter upp det på män och kvinnor, så på 10-års sikt så kanske det är ungefär en tredjedel av kvinnorna som kommer ut. Medan det är en ännu högre del av männen. Och den sista saken när det gäller delaktighet, så vill jag ta upp de funktionshindrades situation. Vi har lagt ett förslag om delaktighet i arbetslivet. I regionen så har man en modell där man samverkar med arbetsförmedling och försäkringskassa i arbetsmarknadsnoder för att öka andelen anställda i egen organisation med funktionshinder. Och det ser vi som en vinna-vinna situation. Men det handlar även om fler saker. Till exempel detta med fritidsmöjligheterna och tillgängligheten för funktionshindrade att delta i friskaktiviteter. Man kanske tänker sig automatiskt, om man har ett funktionshinder, att man går till en sjukgymnast. Men man kanske lika gärna vill identifiera sig med friskgruppen ungdomar. Och det tror vi är viktigt. Vi har lagt ett förslag att man bör inventera möjligheten till fritidsaktiviteter för funktionshindrade, och med betoning på barn och unga. Det sista jag kan säga det är att när det gäller äldrevårdscentralen så finns det en mening om den modellen som finns i Dalarna, som handlar om att man samordnar alla hälso- och sjukvårdsinsatser enligt LSS, som är knutet till en specifik samverkan i regionen. Och eftersom jag nu själv har jobbat med det och varit ansvarig i primärvården, så tror jag att där finns det väldigt stora behov. Got it.